Jag skulle vilja sammanfatta dagen som så att jag har fått väldigt många tankar för dagen. Mycket som jag kommer att bära med mig i det fortsatta. Och med det sagt så lämnar jag över till landshövdingen. Stort tack. Nu då? Ja. Stort tack. Jag skulle gärna vilja, alltså jag skulle göra en kort resumé och reflektion. Till att börja med så skulle jag vilja säga tusen tack till er alla fyra föredragshållare. Jag tyckte det var helt, helt fantastiskt. Väldigt informativ, givande och lärorikt. Jag tar med mig väldigt mycket av det ni har berättat. Jag tänker på just det här som vi börjar med då dagen kring att vi står inför en framtid. Jag hörde faktiskt, lyssnade på en föredragshållare häromdagen med inspirerande kring digitalisering som sa att vi är i framtiden. Och det är det vi befinner oss i med digitalisering och det är utveckling och vi kan ju inte vifta bort det. Men sen är det bara hur vi ska hantera det som David sa. Att vi är väldigt kritisk, har en kritisk tänkande och titta på och kolla var de kommer ifrån. Sen det här med att säkerhet, IT-säkerhet är inte någonting som kommer ovanför. Det är någonting som är vid sidan om verksamheten utan en viktig del av verksamheten. Bland de fantastiska saker som du sa, Rosmarie, tycker jag var otroligt intressant. Och jag håller helt med. Det är faktiskt en viktig del av vår vardag. Och sen just det här med strukturen. Ordning och reda och koll. Och sen framförallt det som jag skulle vilja markera lite av det som du sa då, Mattias. Det här är ett chefsansvar. Och det är det jag tycker att vi ska ha med oss. Det går inte, vi har dedikerade många duktiga medarbetare som jobbar med de här frågorna, fantastiskt duktiga. Men vi måste också som chefer känna ansvaret och vara med och vara med sådana här dagar och ta till oss av den kunskap och information så att vi kan vara ett bra stöd till våra medarbetare och de som jobbar med de här frågorna dagligen. Så jag tycker det var väldigt, väldigt bra. Men i alla fall så det som är tanken då, reflektionen för dagen, det är att vi är väldigt viktigt att vi nu fortsätter ta vara på den här informationen och så känner vi att vi har våra respektive ansvarsområden som vi vet, som jag nämnde i början, inom det här länet så har vi USAM där vi har länsansvar, om vi säger områdesansvar, våra kommuner har kommunansvar och regionen har ansvar för sjukvård och utveckling och annat. Det är väldigt viktigt att vi tar och med oss allt det här och så fokuserar vi på det vi har lärt oss och sen fortsätter vi och är väldigt, väldigt delaktiga för att vi är sårbara. Det är vi, precis Mattias sa. Så då är det väldigt viktigt att vi tänker på det. Men all den information vi får ta del av, då måste vi tänka att vara misstänksamma på ett rätt sätt. Vi måste granska den information som kommer till oss. Med det sagt, jag har ingenting mer för vi har fått tusen bra saker med oss hem idag. Utan det enda jag vill gärna göra ett slag för, som jag sa, att vi kommer att fatta beslut om ett program för utbildning för hela året. Och nästa omgång som kommer att inträffa är den 7 april. Och då kommer då de personerna som kommer att vara delaktiga och leda då de som deltar på den utbildningen är Malin Lingefelt. Och då, nu ska vi se, jag har mitt papper här, måste hämta det. Och sen har vi från kommunen har vi Mikael Lagergren som kommer. Är Mikael i salen? Så resa på dig, Mikael. Och så Malin, ska du resa på dig också så alla får se dig. Och sen så kommer vi naturligtvis att få någon ifrån försvaret som vi inte vet. Så jag vill gärna att ni har liksom lägger det här datumet på minne. Och då vet ni vad som kommer att hända. Och då kommer vi att fokusera väldigt mycket på kommunens roll, länsstyrelsens roll och militär samverkan. Så att vi verkligen ser fram emot att ni deltar på det här övningen. Och med det sagt så vill jag bara säga att jag vill gärna att Malin Lingefeld läser på dig
Och sen så har vi Anna-Karin Bruskvini, förlåt, jag har själv med svårt namn, men de två och även vårt länsråd som har ju modererat dagen. Jag vill att vi ger dem en stor applåd. Och sen så ska vi en applåd till, men vi tar dem med dem en applåd. Ja. Har ni några frågor och funderingar så får ni gärna, ni är välkomna att höra av er till Länsstyrelsen och till vår beredskapsdirektör Ingela Regnén, som kommer naturligtvis att föra vidare era förfrågningar inom organisationen. Och med det sagt så vill jag återigen passa på att framföra ett stort tack till våra fyra föredragshållare och till er alla som har kommit hit och gett oss möjlighet att ha en datasäkerhetsdag tillsammans med er allihopa. Så en stor applåd till våra föredragshållare en gång till.